Jag tror jag streamar nu, men jag... Hej! Det är kaffedags. Ja, jag får inte riktigt till streamen som vanligt. Jag ska installera en annan programvara. Jag lovar. Någon gång. För, alltså, Shadowplay eller GeForce Experience. Alltså, nej. Det funkar inte så bra för det här. Men vi sätter igång videon i alla fall. Och sen lägger jag ju upp den efteråt. I alla fall. Så här har vi. Nu ska vi se. Åh nej, nu ser inte jag vad jag tycker jag är här bakom. jag har precis tankat hem. Nej, inte household. Lots. Varför syns inte saker och ting? Där. Här är den. Som ni säkert vet så är jag typ det största fanet av Urban Sims här på YouTube som finns. Kanske inte det. Det finns något större. Det finns nog de som tittar på alla hennes videor. Det gör inte jag. Men det är hon som har skapat Springstone Legacy Challenge som jag brukar prata om ibland. Väldigt inspirerande. Hon har skapat Newcrest University Dorms. Jag har redan gått online typ 7 gånger idag. What's up? Vänta, jag ska se om jag kan typ döpa den här videon till någonting och sådär. Så i alla fall. Jag är tillbaka. Oj. Jag är frisk, jag lovar. I alla fall. Hon har skapat den här fantastiska tomten. Hon har precis lagt upp en speedbild. Jag vet inte om den är precis upplagd, för jag hade inte sett den innan. Och där hon har skapat ett liksom, universitet med där man kan bo och sånt där. Så det jag tänkte göra, det är att tålmodigt vänta och se vad hennes utmaning kommer gå ut på. Men, och sen tänker jag så här, åh, då kan ju Nicole gå på universitetet sen om hon är skötsam. Kanske. Eller någon av hennes syskon. Om det blir många syskon. Jag vet inte ännu. I alla fall. Här ska vi då, alltså jag letar efter Young Adults som ska flytta in här. Han fick inte flytta in här för han är galen, så han bor på det här hemmet. För det var galen, Noel Munch. Så att jag går runt här och letar lite och så tänkte jag så här, jag kan lika gärna streama, för jag brukar göra det på, ibland brukar jag göra det på lördag morgnar. Och söndag morgnar, medan familjen sover, de brukar gå upp lite långsamt. Så här hittar vi en Cameron Ruse. Och jag tänker så här, vi bryter ut henne ur spel, eller ur sin familj. Hur gör jag? Så här gör jag. Ni får väl stå ut. Broadcasting to YouTube has resumed. Okej. Bra. Precis innan sa jag att jag tror det hackar en jäkla massa nu. Så, ja. Nu ska vi se, vad la jag den där då? I Newcrest, såklart. Nej. Hon måste ju bli ett helt nytt hushåll. Så här. Och sen kommer jag såklart inte ihåg hur man gör. Men det löser sig. Ja, som sagt. Jag tror det här man brukar trycka. Ja, det var det. Kör vi så här. Vad hade vi henne här? Vi ska flytta in henne här, men hon har inte råd. Och då måste vi skriva så här. Testing sheets on, säkert. Undrar vad det är. Är det så här real estate? Nej, free real estate. Nu ser jag inte vart jag är med markören. Free real estate on. Ah! Alltså jag brukar lyckas med det där första gången. Jag blir alltid lika förvånad. Nu ska vi ta furnished här. Den frågar hela tiden om jag vill ha furnished. Och jag bara, ja. För hon har satt in massor med fina möbler där. Och vi vill inte förlora dem. Det här är alltså
samma spel som Annika bor i. Vi börjar här leta efter studenter. Så alla young adults kommer nu plötsligt, eller de första 8 jag hittar, kommer plötsligt börja på universiteten. Vad gör du här? Hon var alldeles ensam, Maureen Sundin. Jaha. I det här stora huset. Du får ju skaffa dig en familj, tycker jag. Eller några kompisar åtminstone. Här då, här hade vi Caitlin Dudley. Men hon är så special. Buffy munch. I mean, alltså, bara för att hon är special, det är väl spännande. Då är vi så här, då flyttar vi in de här två tjejerna och försöker ordna någon form av könsfördelning. Alltså, vad är det frågan om egentligen? Har jag dålig internet idag, eller? Nej, det går inte att göra det här. Ja. Jag försökte ändra kanske så här upplösning eller bitrate eller någonting eftersom vår uppkoppling eller min dator eller... jag vet inte ens. Någonting är det som inte riktigt vill leka boll. Det kanske är den här. Anyway. Nu ska vi se. Så då skulle vi flytta in de här i... tillsammans med den här tjejen som vi nyss flyttat dit. Sen så tycker jag att jag får nog göra någon liten makeover på det där hushållet, tror jag. Så det blir väldigt tomt på ungt folk i det här. I detta neighborhood. Han är för ung och hon är för gammal. Här då. Ooh, här har vi Faith. Gud vad de har ynglat av sig. Vad är det för ungar? Det är Barnetts spök och Hughes-spök. Oj, vilken häftig frisyr. Jag visste inte att jag hade den i spelet. Är den ny eller? What? Här har vi River-spök som fortfarande bara är en tonåring. Och Corey. Och alla hoppar är för gamla. Alltså ingen av familjens spök. Men det var intressant att se att det har tillkommit. Hugh och Barnett. Very interesting. Här då? Nej. Nej. I det här kvarteret då. Här är ju Annikas kvarter. Här bor Annika och Liland. Nu ska vi se. Wesley. Lechon. Ja, jag bara. Undrar om han är rätt ålder. Nej, för han är ett barn. Hallå. Här har vi en tonåring. Och en tonåring. Och en gamling. Vad konstigt, är det någon som redan har gjort det här eller? Det verkar lite så, vem var det där? Gladys Challenge, alltså jag tror att Annika och Lilan, de får ju minsann gå runt och hälsa lite på sina grannar, för jag har ju ingen aning om vilka det här är. Det är lite spännande. Här har vi en tonåring. Men... det var svårt att hitta såna här. Ja, jag tänker så här, det här kanske inte är så kul att titta på, så om ni har några frågor eller någonting, ställ dem i chatten. Så ska jag svara på dem. Kaylee. Hon är young adult. Yay! Och också Yusuf. Men inte Elliot. Yusuf och Kaylee. De ser lite roliga ut. Jag stoppade ju in simmar i mitt spel som kom från en sån här ugly challenge. Och det var bara för att jag ville ha simmar som såg verkligen annorlunda ut. Så jag tänkte om folk försöker göra fula simmar så gör de nog annorlunda former på dem. Men ofta så är de inte så snygga heller då. Men smaken är som baken så att säga. Nu ska inte jag trycka på fel knapp här. Jag blir lite ledsen på den här. Vadå resume? Alltså. Ja, som sagt, jag blir lite ledsen på hela grejen. Men. Det ska göras i alla fall. Och så, alltså, när ska jag lära mig? Newcrest.
And these people, och vad jag sa jag nu då? Kaylee och Yusuf. Men inte Elliot, så var det. Sådär. Nu har vi ju 5 stycken. Vi behöver bara 3 till. Så har vi liksom fyllt den med ungdomar. För jag tänkte så här. Jag tror hon har plats för 8 simmar där. Ja, nu blir det så i alla fall. Var var jag någonstans? Hade jag gått igenom här? Ja, det är klart jag hade. Och det var här. Nej, vad tog jag dem därifrån? Härifrån. Familjen julmarknad. Vi får se här. Colby julmarknad är tonåring och likaså Faith. Så de är lite för unga. Det är ju... Kolla, här är jag. jag ser inte riktigt ut sådär, men det här är ju när jag blir gammal ju. Josh är också gammal. Oj, oj, oj. Men deras barn tänker inte börja på universitetet ännu. Han var för gammal. Här då. Maurice Valentin. Men inte han typ tillsammans med Erik? Men det gör ingenting. Han kan gå på universitetet i alla fall. Det är så här, jag vet inte om de här är tillsammans eller om de är släkt. Så jag funderar på om jag ska starta en helt ny stream med lite sämre bild ifall att den slutar hålla på och resuma sådär. Alltså varför avbryter den liksom? Det lär inte gå att titta på ifall det håller på och hackar och stänger av sig hela tiden. I don't know. I öknen finns det folk. Kan se. Här är vi Natalia i alla fall. Hon är vuxen som vanligt. Kolla! Nick, honom måste vi ju skicka till universitetet. Men inte Peyton, så det blir bara Dominic härifrån. Dominic. Alltså jag är jättenyfiken. Är det varje gång jag trycker där eller? Jag är i alla fall jättenyfiken på hur hon kommer lägga upp den här alltså universitetsutmaningen. Alltså vad kommer det vara för regler och så här. Det är alltså Urban Sims som har skapat en, eller hon har inte skapat den, men hon håller på att skapa en universitetsutmaning. Hon har lagt ut en som jag tänker sätta studenter på. För nytillkomna tittare. Och jag letar då alltså efter, inte tonåringar, efter unga vuxna som vill gå på universitetet. Nu ska vi se, jaha. Max St. Patrick är tekniskt sett en ung vuxen, men han har liksom ett företag att leda. Han har inte tid att gå på universitetet, så det går inte. Här kanske vi hittar några simmar. Här då, Maria Nordström. Men inte Journey, för hon... Eller hur ska man uttala det här? Journey. Journey, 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 journey. Det låter ganska konstigt när man sagt det några gånger. Journey Villarreal ska inte gå på universitetet utan hennes kanske stora syster eller vad det är. De har inte ens samma efternamn. Men vi flyttar henne till det hushållet här borta då. Jag måste komma ihåg att när jag trycker där så stänger till en streamen av sig. Jag fattar inte. Eller pausar. Eller vad är det som händer? vem sa jag? Maria. Så, nu är det fullt med studenter. Var det någon bra könsfördelning? Det var väl ganska bra i alla fall. 3 killar och 5 tjejer. Ja, det är... Alltså, man kan inte ha exakt hela tiden. Så Urban Sim, hon kommer ju göra hela den här byn till universitetsområde, men
Det kommer inte jag göra. Men däremot så kommer det vara ett universitet här och jag tänker att vi går in här och kollar lite. Gör vi. Vi måste kolla på tomten. Det är väl ungefär nu någon skriver så här, du hörs inte ens. Jag har mikrofonen på. Men jag ser allt. Ja, nej, det är jag själv som är inne och tittar, tror jag. I don't know. Jag måste ju gå till sidan för att få fram chatten. Och då blir väl jag en tittare, eller? Ja, om jag är inne på sidan för att få fram chatten. Streamar du nu, dator? Ah, ja. Om jag är inne på sidan och har fram chatten. Då är väl jag en tittare, eller? Så det är därför det står att jag har en tittare, för det är jag. Så jag streamar för mig själv. Ja, det här kunde ha varit en stream, men det blir ingen stream. Det blir en samma format fast whatever. Jag tänkte i alla fall göra en makeover på dem. Så att ja. Vi failade med att streama helt enkelt. Det var ju tråkigt. Jag vet inte om chatten fortfarande funkar. Om den funkar och om någon skriver någonting där så kommer jag svara på dem i den här videon. Sen kommer jag lägga upp det. Who knows? Varför gick du inte in här? Är det pojkarnas eller? Aha, hon har delat upp det så här. Varför går inte det här? You cannot do this while Sims aging up. Oh nej, det får bara vara young adults här. Tycker jag. Vem är det som åldras? Är det du eller? What? Ja, hon åldras snart så hon får nog ja. I don't know. Men hur länge ska hon hålla på med det då? Hallå. Och Dominique blir 4 år. Nej. Alltså, okej, okay, det är morgon. Jag är trött. Om 4 dagar kommer han bli vuxen. Det finns olika sätt att se på det här. Antingen så är man på universitetet hela sin liksom, ungvuxen liv. Eller så skulle man kunna tänka att man är på universitetet tills man är ungefär 24 år eller någonting. Och eftersom jag har satt att... oj, om jag spelar en massa nu så kom jag ju på att... Tiden går ju för Annika. Det var inte meningen. Jag skulle ha sparat innan jag gick in i den här tomten. Vad gör du nu? Kan man fortfarande inte ändra på en sim eller? Nu går det. Plan outfit. Gå och gör det då. Och sen så går vi ur den här tomten. Jag skulle ju kunna ha gjort det från... från kartan också. Men jag ville se hur det såg ut här. Titta, de sitter och tittar på TV och umgås lite grann. Det är fint. Ja, jag vet inte. Man kanske får vänta tills vad hon bestämmer. Men, som jag sa, så är det kanske rimligt att gå på universitetet tills man är kanske 24 eller någonting. Eftersom man blir ju young adult när man är 18. Så, alltså, inte helt realistiskt. Man börjar väl ungefär när man är 20 egentligen, tror jag. I don't know. Men vi säger till 24. Och då betyder det att eftersom man blir, om vi räknar lite då, så blir det att man är 18 och sen så är ju 2 simdagar 1 år. Så då är 18 till 24 6 år. Det var en lång utbildning. Och... Då är det alltså 12 simdagar som man är på universitetet. Så det tycker jag är rimligt. Så jag vet inte riktigt vad hon kommer göra. Men det så kommer nog jag spela mitt spel. Och hon var jätteorolig att någon skulle stjäla hennes utmaning. Och sa, gör inte det. Typ. Och jag bara, alltså man kan inte stjäla en utmaning. Om någon har hittat på en utmaning så är det dens utmaning. Men det är klart att andra kan göra den. Så ja, jag förstod inte riktigt. Men... Största anledningen till att jag ville ändra på simma var så här att hon har inget hår. Eller hon har lite hår. Men jag tycker hon skulle ha längre hår. Faktiskt. Det här håret är fint.
Men vänta. Jag gillar inte den. De ändrar ju hårfärg. Hon har ju den här som är liksom snäppet ljusare än rödaste rött. Så det kan man komma ihåg. Och då blir det... Vilken är en konstig ordning? Kanske det här håret blir rätt. Men det funkar inte riktigt med hennes öron här, hör du. Så du får väl ta någonting annat. Den här kanske? Nej. Det är samma hår. Det funkar inte alls. Den här då? Det blir liksom ingen skillnad. Men du, kan du liksom ta av dig hatten får vi se. Ta av dig hatten! Varför har du en hatt på dig? Ta bort hatten. Nej. I don't like it. Alltså, en del gillar ju att ha så här kort hår. Men jag gör inte det. Jag gillar långt hår. Det här håret, det är så fult. Kolla vad det inte är snyggt. Fast det passade lite grann. Men mest ser det bara orealistiskt ut. Så att jag vet inte riktigt. Jag gillar inte. Jag gillar det inte. Jag borde ta bort det ur mitt spel. Mm. Jag vill så här, att det ska vara långt hår. Alltså, jag skulle vilja att det var samlat här bak på något sätt. Och sen typ rakt bakåt här. Jag har för mig att jag hade något sånt, så, något sånt hår. Det här var tjusigt. Det ser så konstigt ut här framme. Det funkar när det är svart, för då syns inte det. Men det här funkar ju lite. Ja, ja. Nej, men vi tar det. Alltså, det kändes som att inga hår egentligen passade, men här finns de här hårbanden som man kan ha till också. Man kan ha rosa, det passar inte alls bra. Gul. Ja. Jag tycker så här, man måste ägna sig lite grann åt folket runt omkring också. Yes, det här blir jättefint. Men du får ha ordentliga byxor på dig. Några jeans kanske. Ja, varför inte? Nu ska du ha de där skorna. Jag är inte säker, hör du, men sneakers är ganska bra när man ska plugga. I don't know. Men de där passar. Kolla. En helt annan person. Det är nu man ska ha så här före och efterbilder. Oj, hon hade ju många outfits. Ja, okej då. Nej, men det där passar inte alls med din stil nu, gumman. Så där, nu. Du får ha de där två kvar. Så. Just det, där körde hon hatten istället för hårbandet. Very nice. Och här har vi Dominique. Som ju är... Dominique. Han är ju son till Messias och Conny. Och det var ju han som fick dem att gifta sig och... flytta till det där huset. Alltså egentligen så kan man säga att allting startade när Dominic blev till. Liksom för att Julias hela sjukliga svartsjuka på Conny och alltihopa. Ja, jag hoppas att han är lyckligt ovetande om det. Vi byter dina byxor, Dominic, för jag tycker inte de där är snygga. Det ser ut som pyjamasbyxor. Kom det inte så här nya nyss? Vad är det här? Nu är det himla... här har vi ju verkligen pyjamasbyxor. Det kanske bara var till tjejer som det kom nya. Men de här, fanns inte de i andra färger? Nej. Vad är det här då? Nej. Det är inte blå. Not blue. De här kanske.
Så han verkar ju gilla lite så här mönstret, men ja, men de här kan ha sporta. Och så röda skor, det verkar ju matcha. Fint. Men du kanske tar av dig jackan ibland, Dominik, eller? Ibland gör jag så här en helt ny outfit och så ändrar jag bara typ på en grej för att jag tänker så här, men ibland tar man av sig jackan och då hade han en röd tröja under. Kanske? Eller så den här. Ja. Not sure. What is this? He was a skater boy, except he wasn't. Okej. Nä. Fan, den här bara är grönt. Varför då? Nej, så barnslig. Ja, eller så kör vi bara en sån här. Men varför? Kanske någon sån här. Lite tanktop kanske då. Maybe. Alltså. Det passade inte. Ja, men sådär, men då får du faktiskt ha något så här coolt halsband eller någonting. Det här funkar inte. Så kanske. Ja, det blev lite bättre i alla fall. Eller vad är det där? Nej. I don't know. Kanske något armband kan piffa till det. Nej, inte ringar. När man är här så ser det ju liksom, man bara, armband, ringar. Så. Det var coolt. This guy. Och så försöker jag göra mitt ansikte till hans. I'm not faceless man, liksom. Så det kan jag inte. Ja, alltså. I don't even know. Jag skulle egentligen bara ändra på hennes hår. Och eftersom det inte gick att streama så känner jag att den här videon, den är baske med slut nu. Så ni får göra så bra. Hej då!